Hej på er! Jag tänkte berätta en liten saga för er nu. Det första handlar om den glada snickaren. Tjena, i dagens program ska vi åka hem till en människa. Vi ska snickra och greja. Hallå, ja. Åh, det var glada snickaren här. Behövde lite hjälp på det, ja. Ja, vi ska fixa det. Jajamän. Jag kommer om 5 minuter. Blir det bra, eller? Risvägen 17. Ja, men det kommer jag ihåg. Ja, häst. Det fixar vi, vet du. Jajamän. Inga problem. Det gör inget att ni inte har skött huset bra. Nej, det spelar ingen roll. Nej, det bryr jag mig inte om. Ja, jättebra. Ha det gött. Hejsan på er. Jag är alltså lata snickaren. Jag ska ta ringa upp en person som behövde min hjälp. Tjena. Det är lata snickaren här. Ni behövde hjälp med ett jobb. Det var så här att ni behövde... Jaha, var bor ni någonstans då? Okej. Ja, jag kommer om... 6 timmar ungefär. Blir det bra? Okej, jag ska försöka komma lite innan. Var bor ni, sa ni? Enlisvägen 52. Okej, ja visst. Jag ska bara vila mig lite idag så kommer jag sen. Okej. Ja, som ni förstår då, glad som han var, så kom han ju aldrig. Och så kan ju inte en snickare reagera.